Hej och välkomna till Fornells RC. Som många av er vet som följer mig på Facebook och lite andra forum vet att jag kör mest arma och Traxxas-bilar. Men idag har jag en riktigt trevlig bil som vi ska unboxa och kika lite närmare på. Och det är denna. En Serpent 1.8 Cobra Truggy, alltså en större variant av 1.8 Buggy kan man väl enkelt säga. Den här har grabbarna på Netto RC bett mig kika på, filma lite och kolla på. Så det kommer komma mer körfilmer och sånt, men vi kör en unbox idag. Spontant, första intryck av den är att den är väldigt välbyggd. Finishen är jättebra i detaljerna, tycker jag. Allting ser rejält. Det är kraftiga torn, dämparna. Allting är liksom välbyggt för att hålla för både bärs och även... Det finns ju en klass där de tävlar med sådana här bilar. Inte så vanligt i Sverige dock. Elen i den. Det här är ju en RTR-bil. Vi gör så här istället att vi börjar med den. Och det innebär att det är alltså den är färdigbyggd. Och kommer komplett med radio, bilen och el. Allting installerat och klart. Radion i sig är en jättetrevlig variant. Det jag inte gillar är väl den detaljen med fällbar antenn, men det är väl en vanesak egentligen. Annars så i känslan i den tycker jag att den är jättebra. Den känns bättre än många andra RTR-radio. Gasen, lagom motstånd, det kan vara lite för lätt annars tycker jag på vissa radio. Bra känsla i styrningen. Den här har även en digital display där man kan ställa in rätt så mycket saker för att vara en RTR-radio. Så det blir spännande att använda den och köra med den och se hur den funkar i praktiken. Men första intrycket är att den känns väldigt bra förutom den lilla detaljen. Då. Men det får vi se. Det som är med är då sitter Deans på den här. Vilket jag personligen inte gillar, så de här kommer jag byta ut till XT90. Men det sitter med kablar för att koppla in batterierna. Man får med manualer och en liten för att ändra servohuvudet där, splinesen på den. Men det tar vi en annan, det här är bara för första läget så. Elen i den är 150 amperes EC, vattentätt, waterproof. Men som vanligt ska man ju vara lite försiktig med vatten givetvis. En 2000 kV-motor. Servot har jag inga speck på, men det är Dragon RC heter märket på elen. Det påminner ju lite grann om Hobbywing och de andra, så det ser väldigt rejält ut, tycker jag. Återstår att se hur pass bra det är. Rejäla kablar, allting är supersnyggt och installerat och klart. Två stycken batterilådor. Återstår också att se hur bra det funkar. Jag kör oftast på 4S med ett batteri, ska jag säga då. Men de passar ju här, så att vi får se lite grann hur jag löser det med batterifrågan. Men det är solida grejer och det ser jättestabilt ut. Bra dimensioner på drivaxlar och allting. Allting är givetvis fullt justerbart. Både bak och fram. Under ser ni. Tror att det är 4 mm bottenplatta. Däcken, riktiga truggedäck. Många av framförallt Armas 1.8 har ju olika sorters däck på olika bil. Det här är riktiga tävlingstruggedäck som jag tror kommer funka bra både på bana och för lite bärskörning, och funkar även på asfalt.
lite annorlunda uppbyggd vingfäste. Det här är en svag detalj på många bilar, men den här ser riktigt stabilt ut. Och känns så att det flexar bra för inte liksom man landar att det går sönder sakerna. Så ser det ut. Karossen känns lite tunn tycker jag. Första anblick. Återkör och se hur pass bra den är. Detaljkvaliteten är jättehög. Den är snyggt lackad. Sätt på den så ser det ut sådär. Det finns i, jag tror det är tre olika färger. Rött. Rött är ju alltid snabbast, det vet ju alla. Finns orange och finns grön tror jag också. Så ser det ut. Det var en jättekort unbox av Serpent Cobran Truggen. Återkommer mer filmer och saker framöver. Ha det bra så länge. Tack för idag.